Vilken underbar härlig afton med inte ett moln, i alla fall än så länge. Och vi ska försöka spela hit, jazz och swing. Är ni med mina vänner? Vi kommer börja med en melodi och den heter Jungle Fever. Och den ska spegla vårt allmänna tillstånd här. Ni förstår, detta är alltså, jag heter Gunnel Carling så att säga. Ja, nej, ni behöver absolut inte applådera. Nej, absolut inte. Men... av en alldeles eminent orkester bestående utav familjen Carling, the Carling family. Och kan ni tänka er den samma orkester? Ja, det är allihopa mina familjemedlemmar, liksom lite svåga, lite så här. Och också är det en kompis också, ni kanske kan lista ut vem det är, för han ser liksom lite extra glad ut och så. Och det är så att säga Mattias Karlsson som sitter här, för man, jag tyckte Karlsson, man gör inte så himla svårt för sig. Nu kör vi Jungle Fever. One, two, one. Jag bor ju nere i Skåne och sitter där i Stockholm och komponerar låtar som man säger i övriga Sverige, men i Skåne säger man ju löt. Och det här är då löt som jag komponerat i Stockholm, den heter Million Melodies About One Story. Och det var skånska och betyder, ja, miljoner melodier. En, två, one, two, three. Thank you.
blue skies are blue, sunshine's blue, yes, I'm in love. I'm lost in dreams about you. I can't go on without you. You are my summer, my fall, my spring, my everything, my love, my Jag frågade orkestern här, vad vill ni spela? Ja, någonting från, med lite New Orleans-känsla. Och det låter ju alldeles utmärkt. Lite Buddy Bolden. Ni vet, Buddy Bolden, han spelade ju så att fönsterrutorna sprack redan på 1800-talet. Och då tänkte jag fråga, är det någon som spelar Buddy Bolden? Nej, inte du. Ska det vara någon blåsare av något slag? Jag tycker vi ger en applåd för den fantastiska Max Collins! Sweet Georgia Brown! Come on.
sweet Johnny Brown. Toilet feet and oh so neat is sweet Johnny Brown. All just science wanna die for a sweet Johnny Brown. I tell you why, it is a lie. Oh, not a much. It makes sense she knocked him dead when she comes to town. You know, she's a cat, Johnny Plain, a Johnny Plain, a sweet Johnny i Paris i våras och spelade och det var ju en fruktansvärd succé, alltså stående var någon som var där. Nej, jag ville bara säga att det var sån succé och publiken jagade oss, mycket beroende på att vi hade en fransk specialitet, nämligen gentleman jonglering med i programmet, och det kommer vi få se även ikväll i Vita Bergsparken. Max the gentleman juggler calling. Thank you.
lite dans. Och jag var lite kanske tankelös. Jag tänkte så här, ni sitter nog i publiken och tänker, hur dansar man till denna typen av musik? Och det är ganska lätt, man gör bara lite så här. Min naturligtvis valfri partner, så det är inte speciellt strängt. Vi har ju en underbar trupp här. Världens bästa Lindy Hop-trupp bor i Stockholm. Och jag brukar skryta, det vet de inte om, men det är mina kompisar! Och nu ska de dansa Lindy Hop! The Harlem Hacha! Jag tänkte att nu skulle vi, det här är en jazzkonsert, och ni vet jazz, det är ju improvisation in i minsta detalj. Så att, kan ni saxofonister ställa er här framme och bara improvisera, lämna notbilden för första gången. Lät inte lite så förnämligt? Premiär i improvisation, Vita Bergsparken. Vi börjar lite smått här, och sen när ni känner för det, då faller ni in i det hela. Carolina, baby Dina, the sweetest girl beneath the Dixie sound. You start spreading about town, wedding bells are ringing, and my heart is singing. Are you ready? Oh, come on, 1, 2. Oh, Dinah, it's been one fight in state of Carolina. And you know, come on, just show me Dinah with a Dixie, please. I love to see the gaze into the eye of Dinah. Baby,
improvisera på en låt till. Jag säger inte vilken. One, two. Yeah, I covered the waterfront. Wow, I'm watching the sea. But the one I love, which will come back to me. Alldeles förtjusande saxofonsolo av Nanna. Nanna Carling, det är min brorsdotter och hon kommer spela Indian Summer.
Det var så roligt för att idag är en väldigt speciell dag. För att vi hade en konsert nere i Nyon, nere i Genève igår kväll klockan 11 på kvällen. Och så i morse så flög vi till Frankfurt. Och därifrån flög vi till Göteborg. Och därifrån flög vi till Stockholm. Och sen kom vi hit. Och nu är vi här. Och det tyckte vi liksom, ja, vi är ju glada att vi överlevde. Så kan man ju säga. Men hur som var på vägen hit när jag då stod i Göteborg och väntade på bagagen och lite sådär. Max väska hade försvunnit, så att det var så här, vi stod och väntade och väntade och väntade. Då ringde arrangörerna här för Vita Bergsparken och sa att det skulle vara bra om ni vävde in Stockholms historia lite i era musik. Och då, jag var ju liksom lite nervös där, så jag sa, det fixar vi. Och så därför så kommer jag nu spela lite så här medeltidsmusik och så på den här medeltida sektionen. Ja, men det är sant. Och det kommer då ta 29 minuter, men det kommer kännas mycket längre. Vi börjar med lite enkelt. Ni lägger på du nu, mitt härskap. Nej, men vänta lite. Först börjar vi med en bordun där. Åh, si. Ja, jag har inte börjat spela än. Jag klappar i 29 minuter. Nej, jag bara funderade så att det är, men det kanske är någon annan medeltida madrigal som ni vill höra, eller vad vill ni höra för någonting? Blues? Nej. Ja, men, jo, men i och för sig, varför inte? Ni tutar på som vanligt och så spelar jag på den här. Så spelar vi blues. Thank you.
Det är så här, vi har diskuterat. Det är ju märkvärdigt. Ni spelade nämligen säckpipa på Allsång på Skansen för ett par år sedan. Och så blev det stående ovationer. Så tänkte jag, det var då märkvärdigt att det blev stående ovationer. Men det visade sig att det var ett flygplan som flög på väldigt låg höjd bakom scenen. Och alla reser såhär, ooooh, såhär, för då trodde de sig tjejerna jag. Men det fick jag reda på först långt senare. Och nu flyger samma flygplan antagligen här och cirklar. Det är något mystiskt med det här. Och det är nämligen så här att vi ska fortsätta på det här mysticistiska temat. För att vår underbara dansgrupp Harlem Hotshots, de sa att det var lite för mesigt förra året på Vita Bergsparken. Vi vill ha lite mer zombier och spöken och så. Och det ligger ju fullkomligt stick i stäv med det här mysticismen och flygplan som förföljer oss och sånt där. Så nu ska vi spela en äkta zombie swing. Och det är nämligen så här, ger vi handen, att vi ska bara spela helt fritt och liksom ta fram zombien i oss själva. Kan vi klara detta? Max gör topptecken. Det var inga problem tydligen här. Här har vi The Harlem Hotshots in the Zombie Swing. Come on nu! Thank you.
我看到画面也过来，你跳起来了，对了，真火了，快点快点，赶快回家，我是那是男的，你好也不行，然后六片，啊，然后六片，哇，这个，哎，这个不错啊，前头那个快点啊，就是我现在不懂了，什么？Maybe so everything to shape, huh? 50 books, oh. Shady. What is some 50 books? Yeah, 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 absolutely. Not the whole end of the hell. Oh, of course, that's the toilet. When they really came to Boston, I wonder if it's like a man. That's what I'm saying. Ha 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 ha! Jag har 10% att det ska komma hit. Ja, ja. Du tar ingenting till mig. Nej. Du tar det hemma innan, så är det hemma och sover. Ja, jag sa ju det. Jaha, om man skulle ut och gå en sväng, är det? Nej, det är ingen lång. Ja, är det klockan 8 på fredag? Ja, då är det färdigpackat. Då kommer du förbi och... Kommer jag förbi packan? Ja! Ja, jag vet inte om man uppfattade det, men det är 10 minuters paus. Sen är vi tillbaka. En intervju. Det är lite farligt, sen är vi tillbaka.
Nu ska vi presentera vår underbara trumslagare Ulf Garling, och han kommer nu även att sjunga. Oh, hur ska det här gå? Det bäst vi klappar in. The Harlem Hot Shots. Här kommer Black Beauty.
Why you getting the one who is a black beauty? Jag tänkte att jag skulle spela lite blockflöjt här så att jag kände att det publika trycket så att säga var typ enormt för att jag skulle spela blockflöjt. Kulportör Night and Day. Är en skånsk sensation. Ja, det är den här trappan som ni ser här. Det är nämligen så här att det här är möbelvarieté på ren vanlig skånska. Och det ska då icke förväxlas med mögelvarieté. För det var någonting som började på Kiviks marknad långt i urtiden redan på 40-talet. Och det kommer då från tyskans Istas möglich. Men skåningarna missuppfattade detta totalt och trodde att det handlade om möbelvarieté och möbler. Och sen dess har det varit ett fruktansvärt jonglerande och balanserande på stolar och kaffekoppar och allt vad man kan komma åt, så skåningarna håller på och gör varieté med dessa möbler. Och Ulf då, som bor i Göteborg, han har importerat detta vansinne även till Göteborg och byggt denna trappan i äkta mahogny.
Och skruvar från Rumänien och ritning från Amerika. Och den är ganska förnämlig måste jag säga. Men den var så stor så han fick inte ut den ur lägenheten när han hade byggt den klar. Utan, och hela trappan kostade 16 000 i material. Så den är jättedyr. Men inte nog med detta. Han fick hyra en lyftkran från backsidan genom fönstret. Och hela gården var på plats och tyckte det här med möbelvarieté. Det är lite struligt. Men sen när den väl kom ner på gatan, han bor nämligen någonstans lite utanför Liseberg, så visade sig att den gick inte in i någon bil, utan Cooling fick köpa en buss för 200 000 för att vi skulle få in den i en buss. Och nu är den på Vita Bergsparken och nu tycker jag att vi ska ha kul för varandra kvinna. Som heter Big Apple och det är som så här att vi skulle egentligen bara göra en timmes föreställning idag, men det var så förvirrat, jag hade missat för att jag läste fel, vi har av en sån här form av kronisk dyslexi, jag tyckte det stod 2 timmar och, så vi får se det här som en specialföreställning. Och då har vi plötsligt kommit med en massa nummer, nu är det 3 låtar kvar. Först ska jag och min underbara kompis Nanna, vi ska dansa Lindy Hop. Och ni vet, Lindy Hop, det uppfanns ju det året 1927 när Charles Lindberg var poppis. Du vet, han flög över Atlanten och då flög de fram över dansgolvet i Harlem. Och nu tänkte jag att jag skulle stage diva och du där jag med blå skjorta lite snygg på hållet. Jag ska hamna i ditt knä. Ja, men ni får ju spela då. För vi är ju liksom... Det ska vara hot jazz, yes, hotta på allt vad ni bara kan. Fullt ös, Aina och Thomas, nu har ni ett stort ansvar för vi ska stage dive och hamna på 8:e raden och 7:e raden. Och ni får ösa på 1, 2, 1, 2, 3, 4.
direkt från Paris. Separationsångest, för ni har varit den bästa publiken som vi har haft kanske på, ja nu överdriver jag inte när jag säger 15 och ett halvt år. Ja, det är mycket sorgligt. Men vi ska ju naturligtvis sluta med festlighet. Och vi ska ha in danstruppen The Harlem Hotshot. Ni ska ösa allt vad ni kan, hotta. Uffe, du ska sjunga. Det har vi liksom kommit överens om lite grann. Och mitt herrskap, här går Swing That Music! Thank you.
inleda med en enkel fanfar. Och sen tänkte jag att vi går igenom publiken och spelar precis som man gör i New Orleans, Louisiana. Först tar vi en liten fanfar för att hylla denna underbara publik. Så det var den bästa publiken på 17 år. Och det är grejen att det ger vid handen att nu måste vi skärpa oss. Max, sträck på dig. Ni förstår att det här melodin, nu kommer vi spela för både kung och fosterland, och för Vita Bergsparken, och för publiken, och för swingen och jassen och Stockholm. Ja, det är kanske bäst vi klappar inom en liten.